Då har vi kommit över till dagens interpellationssvar och interpellationsdebatt. Första interpellationen är 399, Jonas Sjöstedt, frihandelsavtal TTIP och företagsmöjlighet att stämma stater. Och det är statsrådet Ewa Björling som avgör svaret. Varsågod statsrådet. Fru talman. Jonas Sjöstedt har frågat utrikesministern hur han ställer sig till att inkludera en mekanism för tvistlösning mellan stat och investerare, så kallas ISDS-mekanism, i ett frihandels- och investeringsavtal mellan EU och USA, det vill säga i TTIP-avtalet. Arbetet inom regeringen är så fördelat att det är jag som ska svara på interpellationen. Inledningsvis vill jag tacka Jonas Sjöstedt för att han berör de viktiga pågående förhandlingarna om TTIP-avtalet. Avtalet som nu förhandlas mellan EU och USA, världens två största ekonomier, har en betydande potential för tillväxt och jobbskapande på båda sidor om Atlanten. USA är Sveriges viktigaste exportmarknad utanför Europa, vilket ger ett exempel på varför TTIP är särskilt viktigt för Sverige. Det är positivt att avtalsförhandlingarna inbegriper investeringar eftersom de utgör en vital del i den globala ekonomin. Tydliga och transparenta regler för utlandsinvesteringar gynnar ett öppet investeringsklimat, vilket i sin tur är bra för tillväxt och utveckling. Investeringsskyddsregler och ISDS syftar till att förhindra att stater utsätter investerare för diskriminerande och oskälig behandling. Det skapar förutsägbarhet och underlättar inte sällan betydelsefulla investeringsbeslut. Jag har varit tydlig med att investeringsreglerna i TTIP inte ska begränsa vår demokrati. Och jag stödjer därför EU:s strävan att söka rätt balans mellan investeringsskydd och staters rätt att lagstifta genom ett modernt system för investeringsskydd och ISDS. Detta är bakgrunden till EU-kommissionens nyligen inledda offentliga konsultation kring investeringsskydd i TTIP. I denna så inbjuds alla intressenter i EU att inkomma med synpunkter. Regeringen stödjer detta initiativ, vilket visar på öppenhet kring frågan, och jag hoppas på ett aktivt deltagande i konsultationerna även här i Sverige. TTIP är det viktigaste bilaterala frihandels- och investeringsavtalet som EU någonsin har förhandlat. I en tid då världsekonomin fortsatt brottas med sviterna av de senaste årens kriser så är det angeläget att TTIP blir så ambitiöst och heltäckande som möjligt, utan att vi för den delen gör avkall på de höga krav vi har inom andra områden som miljö och hälsa. Jag välkomnar en fortsatt konstruktiv dialog med Jonas Sjöstedt och andra aktörer om denna så betydelsefulla fråga för Sveriges välstånd. Tack. Och då vill jag upplysa om att även Jens Holm har begärt ordet, men nu är det Jonas Sjöstedt V som har ordet. Varsågod. Tack för det, fru talman, och jag tackar handelsministern för hennes svar. Det här avtalet är någonting som går långt utöver ett vanligt frihandelsavtal. Hade det enbart handlat om att ta bort tullar, ja, då hade det inte varit särskilt kontroversiellt. Jag har själv röstat för många sådana avtal under min tid i EU-parlamentet. Men här handlar det om att ha en långtgående harmonisering av lagstiftningen i två länder. Man kan fundera över vad det innebär till exempel när vi ser på skillnaderna i jordbruk, användningen av hormoner och antibiotika till exempel. Men den enskilt viktigaste och mest kontroversiella delen av det här föreslagna avtalet, det är det man kallar ett investeringsskydd. Det är i praktiken att ställa företagens vinster över demokratiska beslut. Med en sån här mekanism så ger man storföretag en möjlighet att överpröva demokratiska beslut om det inskränker deras vinster. Och det kan vi sedan inte säga mycket om. De besluten gäller oss som land. Om vi inför lagar för bättre välfärd, bättre miljö, så kan ett storföretag ta oss till en sorts domstol. Det finns inga rättsliga argument för det här. Vi är rättsstater i EU och USA. Där finns ett rättsligt skydd mot expropriering till exempel. Här handlar det om att ytterligare stärka företagens makt. Det här är regeringen för. Vänsterpartiet är emot det. EU-parlamentet avgör frågan. Och en röst på Vänsterpartiet i EU-parlamentsvalet är en röst emot varje sån här mekanism i avtalet. Vad kan det här innebära i praktiken? Ja, det finns liknande mekanismer i flera avtal och vi ser vad det innebär. Tobaksföretaget Philip Morris stämmer Uruguay för att man inför varningstexter på cigarettpaket. Gruvbolaget Lone Pine stämmer Quebec därför att de vill förbjuda fracking, en mycket miljöfarlig utvinningsmetod av fossila bränslen. Svenska Vattenfall, skamligt nog, stämmer tyska staten för att de vill avveckla kärnkraften.
holländska försäkringsbolaget Achmea stämmer och vinner över Slovakien därför att Slovakien inför en bättre sjukförsäkring för sina medborgare som minskar deras vinstintresse. Det här är fullständigt orimligt. Att företag ska kunna stämma stater för att man vill göra livet bättre för sina medborgare. Det är att direkt ställa företags snöda vinstintresse över demokratiska beslut. Det är någonting som vi inte kan acceptera. Nu växer motståndet mot den här investerarskyddet i avtalet. Tyskland, ett EU:s viktigaste land, har gått ut och sagt att man vill lyfta ut den här delen av avtalet, medan Sveriges regering försvarar den. De tre största fackliga centralorganisationerna i Sverige, LO, TCO, Saco, har gemensamt uttryckt sin skepsis mot ett sånt där investeringsskydd. Men regeringen arbetar vidare för att skriva in företagens rätt till vinster över demokratin. Vad kan det här innebära för Sverige? Ja, det kan till exempel innebära att när vi har vunnit valet i september och förbjuder privata vinster i välfärden, då kan de amerikanska riskkapitalisterna i KKR, som äger det som tidigare hette Carema men fick byta namn till Vardaga efter diverse vårdskandaler, de kan stämma oss ifall vi minskar deras vinster. Och det gör vi ju om vi tar bort vinster i välfärden. Jag vill inte att någon ska kunna överpröva vår rätt att ha en välfärd som i första hand är till för medborgarna i Sverige och inte för vinstintresset. Mina frågor till handelsministern är: tycker handelsministern att det var rimligt att ett nederländskt försäkringsbolag kunde vinna en rättstvist mot Slovakien därför att de gav sina medborgare en bättre sjukförsäkring? Tycker handelsministern att det är rimligt att riskkapitalisterna i KKR i New York, som lever på att svenska undersköterskor får springa snabbare i korridorerna, ska kunna stämma oss när vi vill ha en välfärd där varje skattekrona går till äldre och till barn och ingenting går till riskkapitalister? Tack. Tack för det. Jens Holm, V har ordet. Fru talman, jag vill börja med att tacka Jonas Sjöstedt för att han har väckt den här väldigt viktiga frågan i den här interpellationen. Frihandelsavtalet TTIP mellan USA och EU är ju, som Jonas Sjöstedt tog upp, det handlar inte bara om att man ska underlätta handeln mellan de två största ekonomierna i världen. Och vi från Vänsterpartiet har absolut inget emot det att man handlar, utan tvärtom. Det kan vara väldigt bra att man sprider teknik och att man producerar en vara som är billigare på ett annat ställe, så kan vi köpa det och så vidare. Men det här handlar ju om huruvida handeln, frihandeln, ska vara överordnad andra viktiga värderingar i vårt land och i hela USA och Europa. Och Ewa Björling, vi har debatterat det här tidigare i den här kammaren. Det var i november i fjol. Och då tog jag och min kollega Kent Persson tog upp den här tvistlösningsmekanismen, ISDS som den kallar. Som precis som Jonas Sjöstedt har tagit upp, som handlar om att företag kan stämma stater för att, ja, om de uppfattar det som att man har blivit indirekt exproprierade, alltså att de här staterna har tagit vinster av de här företagen på det ena eller andra sättet. Och Jonas Sjöstedt tog upp några konkreta exempel här på där Philip Morris har stämt Australien för att man har fattat ett beslut i deras parlament att man bara ska vita förpackningar när man säljer cigaretter. Det tycker inte Philip Morris om. Och det finns andra exempel på där storföretag har stämt stater för att man har fattat beslut som rör folkhälsa, sociala rättigheter, konsumenträtt och så vidare. Och när vi debatterade här, Ewa Björling, så tog du upp statistik om såna här skiljedomsförfaranden i världen. Och då sa du så här att 2012 så var det så att när det blev såna här skiljedomsförfaranden mellan storföretag och stater, så var det så att staterna vann i 42% av de fallen. Företagen vann i 31% av fallen. Och i 27% av fallen så gjorde man upp genom förlikning. Och då skulle jag vilja fråga Ewa Björling, tycker du att det här känns acceptabelt? Att stater vinner endast vid 40% av fallen. 60% av fallen
så vinner storföretagen antingen genom att rakt igenom deras krav gå igenom eller att staterna måste flytta sig mot storföretagens håll genom så kallad förlikning. Jag tycker att det här är väldigt, väldigt skrämmande. Det innebär att när Philip Morris stämmer oss här i Sverige för att vi har hårdare lagstiftning mot cigaretter, ja, då kanske vi vinner första gången. Men när de stora alkoholbolagen stämmer oss för att vi har ett systembolag eller för att vi har restriktioner om marknadsföring av alkohol och så, ja, men då vinner vi inte. För att enligt din statistik, då vinner vi bara 40% av fallen. 4 gånger av 10. Och jag skulle också vilja fråga en mer principiell fråga. Varför ska vi ha de här skiljedomsförfarandena överhuvudtaget? Det här ligger ju utanför det ordinarie rättsväsendet. I Sverige så skulle det vara Svenska Handelskammaren som skulle hantera såna här saker. Man gör det i total hemlighet. Finns inte alls samma transparens som det finns i det ordinarie förfarandet. Kostar extremt mycket pengar, så blotta risken om att bli stämd i ett sånt här förfarande kan få stater att inte utöva progressiv politik. Så jag vill veta, Ewa Björling, vad är det för fel på våra ordinarie domare, domstolar, det ordinarie rättsförfarandet helt tack. Enkelt? Tack. Tack för det, statsrådet Ewa Björling. Varsågod. Fru talman, det framgår ganska tydligt att Vänsterpartiet är emot TTIP, om Jonas Sjöstedt menar vad han säger. Det är många frågor här. Jag ska försöka besvara så många som möjligt av dem i det här inlägget. Till att börja med vill jag säga att jag är medveten om att ISDS debatteras i Tyskland. Det debatteras i flera europeiska länder. Jag var själv i Frankrike igår och i förrgår och träffade representanter från de franska fackföreningsrörelserna tillsammans med LO, TCO och Saco. Det finns många olika tankar. En del är oroliga och ändå så säger man att vi vill ha ett frihandelsavtal med USA. Men vi vill också vänta och se var hamnar det här förslaget efter det att kommissionen också har haft den här 90 dagarna när alla medborgare också får uttrycka det de själva ser som möjligheter och risker med ISDS. Och det tycker jag är klokt att vi då väntar in och ser vad är det för förslag som faktiskt kommer på bordet. Och därefter kan säga ja eller nej till detta. Det är också den officiella ståndpunkten som Tyskland har. Vi ska vara medvetna om att Tyskland också, precis som alla de andra medlemsstaterna, i det förhandlingsmandatet som har getts åt kommissionen accepterat att ISDS är en del av förhandlingarna. Det är där vi står nu. Sedan deras slutgiltiga position, det beror naturligtvis på förslaget. Och jag tycker på samma sätt. Vi måste vänta och se helt enkelt var kommer det här att landa. Sen tycker jag att vi behöver nyansera bilden lite grann när det gäller ISDS. Därför att det blir en väldigt ensidig, negativ, kategorisk bild på det sätt som Jonas Sjöstedt och Jens Holm uttrycker det. För vi måste ju hela tiden komma ihåg också att det finns väldigt många positiva effekter av investeringar. Det här är också naturligtvis ett skydd för våra svenska företag när de befinner sig i andra länder. Och det är viktigt att det finns skydd mot diskriminering, att det finns skydd mot expropriation och krav också att behandla investerarna rättvist och skäligt. Vi måste också tänka på att vi har investeringsskydd i 66 länder tror jag att det är, om jag inte minns fel, där det väldigt, väldigt sällan faktiskt har skett att någon har försökt att stämma den svenska staten. Det är också så att i de flesta av våra avtal så behöver man någon form av mekanism för att skydda investeringar. Det finns ju andra länder vi också förhandlar med där detta kanske är ännu viktigare än vad det är med USA, som är ändå en mogen demokrati. Det finns ju andra länder som inte ser riktigt likadana ut, och då måste vi verkligen se till att skydda de svenska företagen. Så jag vill ställa frågan också, hur kan Vänsterpartiet, om ni överhuvudtaget tänker säga ja till TTIP, tänka er att skydda de svenska företagen ute i världen utan någon form av investeringsskyddsmekanism?
Det är ju inte heller en ensidig bild på hur, om det är staten eller företaget eller om det sker genom förlikning på vem som vinner, precis som Jens Holm tog upp, utan det är en ganska jämn fördelning i detta. Men samtidigt tycker jag inte man ska ställa frågan riktigt, är detta rimligt eller ej? Det handlar ju om att varje enskilt fall ska bedömas för sig. Och att det ändå bör finnas någon form av skydd för företag. Därför att ni målar bara upp bilden av stora multinationella amerikanska företag som kommer att invadera Sverige. Jag ser det nog lite grann tvärtom också. Det handlar om våra svenska företag ute i världen. Tack. Jonas Sjöstedt, varsågod. Tack, fru talman. Och jag tackar handelsministern för hennes replik. Nej, vi kan inte tänka oss något system där företag får överpröva demokratiska beslut. Företag har inte rätt att underkänna riksdagens beslut i ett tvistlösningsförfarande där vi inte kan påverka utgången. Jag tycker det handlar om att demokratin är överordnad företagsvinster. Och i den här sortens tvistlösningsmekanismer så är det bara företag, enbart företag, som får hävda den här rätten. Jag tycker också att det var fel att Vattenfall stämde Tyskland för att de vill avveckla kärnkraften. De har rätt att avveckla kärnkraften. Det är ingenting som vi ska förhindra. Om det hade handlat om att ta bort normala handelshinder, då hade det här varit oproblematiskt. Men det här handlar om att ge företagen en rätt över demokratiska beslut. Så vi kommer att rösta nej till TTIP om det innehåller någon som helst sån här mekanism. Eller om det innebär att vi kan tvingas att försämra lagstiftningen vad gäller till exempel folkhälsa eller miljöskydd. Som miljöministern påpekade så var hon i Frankrike igår, och i pressmeddelandet som gick ut från departementet så påstod ministern att det finns en stor enighet i Sverige om det här. Nej, det gör det inte. Jag skulle tro att de flesta svenskar tycker att det här är helt orimligt. Absurt att vi inte ska kunna lagstifta i vårt eget land och lämna över det till en domstol. De tre stora fackliga organisationerna har allvarliga invändningar när det gäller investeringsskyddet. Och ändå fungerar Sverige som den största lobbyisten för storföretagens intresse runt om i världen. Och jag menar att det är en fullständig brist på lyhördhet. Det här kommer att bli en av de viktigaste valfrågorna i valet till EU-parlamentet. Det är alldeles uppenbart att en röst på något av de fyra allianspartierna är en röst på att storföretag ska kunna överpröva demokratiska beslut i Sveriges riksdag. Det är ett oroväckande men tydligt besked. Varje röst på Vänsterpartiet i valet till EU-parlamentet den 25 maj är en röst på motsatsen. Det här handlar om vår framtid. Det handlar om vår rätt att organisera välfärden som vi vill. Vi vet att miljarder kronor försvinner från svensk äldreomsorg, skola, sjukvård därför att regeringen har släppt fram vinstintresset på bekostnad av den gemensamma välfärden. Och man gör allt för att bevara det här. Nu vill man skriva under ett avtal och skapa ett avtal som ger ägarna till Carema, KKR, några av världens mest aggressiva riskkapitalister, rätten att överpröva det till en tvistlösningspanel. Ifall vi vill bestämma att svenska skattepengar ska gå till välfärden i Sverige. Jag tycker att det här är fullständigt orimligt. Det går en direkt linje från undersköterskan som får delade turer, för få arbetskamrater som inte hinner med sitt jobb på äldreboendet i Sverige och att det sitter två multimiljardärer i New York och tjänar miljarder på deras och andra människors arbete. Och nu vill den svenska regeringen ge dem rätten att stämma oss ifall vi vill att välfärden ska kunna få del av alla de resurser som vi faktiskt betalar. Jag tycker att det är helt orimligt. Vill man ha bort de privata vinsterna i välfärden så bör man rösta på Vänsterpartiet i valet till riksdagen men också i valet till EU-parlamentet för att stoppa ett sånt här avtal. Fru talman, jag vill komma tillbaka till mina två frågor som jag ställde till ministern. De är ändå väldigt grundläggande. Tycker ministern att det var rimligt att ett nederländskt försäkringsbolag, Achmea, kunde stämma den slovakiska staten, vinna rättsfallet, tilldöma stora böter för att Slovakien vill ha en bättre sjukförsäkring för sina medborgare? Är det här ett rimligt exempel på sånt som ministern vill ska kunna ske på grundval av TTIP? Tycker ministern att det är rimligt att amerikanska riskkapitalister ska kunna stämma staten Sverige och den svenska demokratin om vi tar bort de privata vinsterna ur välfärden? Tack. Tack för det. Jens Holm, varsågod.
Fru talman! Jag lyssnade noga på handelsministern då hon svarade mig och Jonas Sjöstedt. Och Ewa Björling sa att det behövs någon form av mekanism för att skydda investerarna, det vill säga företagen, och väldigt ofta storföretagen. Och då vill jag upprepa min tidigare fråga till handelsministern, för jag fick inte svar på den. Vad är det för fel på det ordinarie rättsväsendet? Vad är det för fel på alla våra hårt arbetande domare, advokater, jurister och ja, det rättsväsende som vi i Sverige, som man har i Europa och som man också har i USA, som vi vet är effektivt, det är relativt transparent, vi kan ta del av det som pågår där och man tolkar lagar. De som inte följer lagen, de döms och de som sköter sig, de frias. Varför, Ewa Björling, ska vi ha separata domstolar där bara storföretagen får stämma hela stater för att man har hård lagstiftning och förbjuder till exempel genmodifierade varor, därför att man vill skydda djuren och ha krav på att djuren ska ha rätt till ett naturligt beteende, där man vill fasa ut och förbjuda farliga kemikalier, där man fattar beslut om att man inte ska ha vinster i välfärden? Ja, det här är några konkreta exempel på det scenario som kan uppstå ifall att det här frihandelsavtalet går igenom med de här specialdomstolarna för företagen. Och jag tog upp statistiken som visar att hittills så har staterna bara vunnit i 4 fall av 10. Ewa Björling, jag ställde en konkret fråga. Tycker du att det är tillfredsställande? Att staterna hittills i de här separata mekanismerna bara har vunnit i 4 fall av 10. Det tycker jag är väldigt oroväckande. Och sen strategin som du anförde, att vi ska vänta och se. Varför det? Då blir vi överkörda. Vi måste in aktivt och påverka och lyfta ut de här destruktiva sakerna ur det här avtalet. Tack. Statsrådet Ewa Björling, varsågod. Fru talman. Som jag tidigare påpekat så är regeringen tydlig med att ISDS inte får inskränka vår demokrati eller vår möjlighet att lagstifta. Staters rätt att lagstifta om allmännyttiga ändamål som miljö och hälsa ska inte urgröpas, och det här är frågor som regeringen tar på stort allvar. Samtidigt så måste också investerare åtnjuta rättssäkerhet, och idag så har svenska företag ett väldigt undermåligt juridiskt skydd mot diskriminering i exempelvis amerikanska domstolar. Och jag tycker det är bra. Vi stödjer att EU strävar efter att nå rätt balans i TTIP mellan skyddet för investerare och staters rätt att lagstifta. Och jag tycker att det är viktigt att lyssna på våra medborgare och se vad det är för förslag som kommer ut ifrån EU innan vi kategoriskt ensidigt tar ställning emot någonting på det sätt som Vänsterpartiet gör. Och det visar dessutom att Vänsterpartiet och Socialdemokraterna inte riktigt står på samma sida i detta fall. Så att då måste jag också få fråga, hur ska ni kunna regera tillsammans om ni mot all förmodan skulle vinna valet i höst? Var ställer ni er då? Om Socialdemokraterna vill ha det här avtalet, kommer ni fortfarande kategoriskt att vara emot då? Jag tycker inte heller att det är riktigt en rättvisande bild som Jens Holm och Jonas Sjöstedt målar upp. När vi tittar på exempelvis amerikanska företag som då har försökt stämma EU-medlemsstater. Det finns 12 fall med amerikanska företag och 9 EU-medlemsstater som också då har idag investeringsskyddsavtal med USA. Och den statistiken visar att det saknas kända fall där en amerikansk investerare vunnit mot en EU-medlemsstat. Sverige har då, som jag sa, ISDS med 66 olika investeringsskyddsavtal och har aldrig varit föremål för en investerarstämning. Och mot bakgrund av den statistiken och vår stabila rättstradition så får risken att Sverige skulle råka ut för stämningar ändå anses vara relativt begränsad. Jag vill också kommentera det som Jonas Sjöstedt nämnde i sitt första inlägg, just om tullarna mellan EU och USA, och även Jens Holm. Det är ju en myt att de är så låga så det inte skulle finnas något på att avskaffa dem.
Och även om de största vinsterna i termer av BNP kommer att komma av att ta bort icke-tariffära handelshinder, och även om tullarna generellt är låga, så är handeln så enormt stor så att det blir betydande summor ändå. Dessutom finns det på vissa områden stora tulltoppar som vi måste skära ner. Fortfarande idag så får svenska konsumenter betala tull på en rad varor från USA. Till exempel bilar är 10% dyrare, cyklar 15%, kläder 12% och skor 17%. Och jag tycker det är orimligt att svenska konsumenter ska behöva betala ibland över 10% mer för amerikanska produkter, för att någon byråkrat eller politiker någon gång bestämt att gynna enskilda företag på bekostnad av medborgarnas frihet. Det är ju, frihandel är inte bara bra för ekonomin, det är också en demokratisk rättighet. Och varför Jonas Sjöstedt vill förringa svenska medborgare och själva välja vad de ska lägga pengarna på går bortom förståndet på alla som faktiskt värnar medborgarnas egen frihet att välja och styra över sina liv. Det är samtidigt naturligtvis, det är väldigt klargörande här att Jonas Sjöstedt bekänner färg om TTIP. Tack. Tack för det, Jonas Sjöstedt. Varsågod. Tack fru talman och tack handelsministern. Jag hade den här debatten handlat om att ta bort tullar på amerikanska cyklar och skor. Då hade vi inte haft någon debatt, för det hade vi bägge varit för. Men den här debatten handlar om ifall amerikanska storföretag ska ha rätt att överpröva demokratiska beslut i Sveriges riksdag. Och det är någonting helt annat. Ministern säger att hon inte är beredd att inskränka våra möjligheter att förbättra folkhälsan till exempel. Men samtidigt har jag upprepat en fråga två gånger som handlar om precis folkhälsa. Var det inte så att det var precis en sån här klausul som gjorde att Slovakien, alltså ett företag, kunde vinna över Slovakien när man ville ha just en bättre sjukförsäkring för att få bättre folkhälsa? Är det inte så att det amerikanska riskkapitalbolaget KKR skulle kunna stämma oss om vi tar bort vinsterna i välfärden för att vi vill ha en bättre välfärd? Så länge ministern inte ens vill beröra de här sakerna i sina svar, så är det ju uppenbart att det inte går att utesluta att så kommer att bli fallet. Och bara det räcker som argument för att inte godta ett sånt här avtal. Fru talman, i grunden handlar det här om demokratin. I svaret, det skriftliga svaret, skriver ministern: jag stödjer EUs strävan att söka rätt balans mellan investeringsskydd och staters rätt att lagstifta. Nej, staters rätt att lagstifta är överordnat enskilda företags vinstintressen. Det är det som är demokrati, möjlighet att ta demokratiska beslut. Och det är det som inskränks med sån här investeringsskydd som finns i avtalet. Vi ser ju hur tobaksbolagen använder det. Vi ser ju hur miljöbusarna på energiområdet använder det. Och nu vill högerregeringen i Sverige ge företagen en rätt att använda det mot oss vid det här avtalet. Och det säger vi nej till. Och det är rätt, Socialdemokraterna är inte tydliga som vi är. Därför är det bara en röst på Vänsterpartiet i valet till EU-parlamentet som är den säkra rösten på att vi inte ska få ett sånt här avtal. Jag tror att Socialdemokraterna kommer att tvingas att svänga så småningom. Men de är inte där än. Därför är det en vänsterframgång som sätter stopp för TTIP. Statsrådet Ewa Björling, avslutningsreplik. Fru talman, till att börja med vill jag tacka Jonas Sjöstedt och Jens Holm för att ni har tagit upp den här viktiga frågan. Att få ett transatlantiskt avtal på plats tillhör en av de viktigaste åtgärderna för ökad export. Och ett avtal beräknas kunna öka svensk export till USA med 17% eller mer. Vänsterpartiet talar gärna om välfärden, men inte om att det är export och handel som möjliggör för välfärdssatsningar. Och för att maximera vinsterna för det svenska välståndet så måste vi helt enkelt fokusera på de avtal som ger störst utväxling för vår utrikeshandel. USA är Sveriges största exportmarknad utanför Europa. Och Jonas Sjöstedt och Vänstern ville sannolikt hellre att regeringen skulle verka för handelsavtal med Kuba och Nordkorea. Men tyvärr, Jonas Sjöstedt, vi fokuserar på USA. Och vi kommer fortsätta fokusera på USA för jobbens, tillväxten och välfärdens skull. Och det bör stå klart för alla i den här kammaren, när Jonas Sjöstedt också är så tydlig med sin röst i EU-valet, att Vänsterpartiets motstånd är inte mot frihandel mellan EU och USA. Nej, Vänsterpartiet är emot frihandel. Vänstern är emot EU och Vänstern är emot USA. Tack. Därmed är debatten i anledning av interpellation